Starten har gått. Invändigt där finns nummer ett Breath Me. Mellan hästar tre Rashini, längre ut nummer sju Miss Donna Lita, längst ut favoriten åtta One Rocket Man. Där inne vid rail nu också då nummer fyra Crocodile Rock och så avslutar fem Dandelion Dream. Inne vid rail fyra Crocodile Rock, utvändigt sju Miss Donna Lita, längre ut åtta One Rocket Man. Invändigt där sedan finns nummer ett Breath Me. Där finns tre Rachini och så avslutar nummer fem Dandelion Dream. Där framme nummer fyra Crocodile Rock med nummer sju Miss Donna Lita på utsidan. Där bakom finns nummer åtta One Rocket Man när hästarna når upploppet. Fyra Crocodile Rock, sju Miss Donna Lita, längre ut nummer åtta One Rocket Man. Det är nummer sju, Miss Donna Lita med litet grepp. Här kommer då nummer åtta, One Rocket Man. Nummer åtta, One Rocket Man, fram utvändigt. Sju, Miss Donna Lita. Sju, Miss Donna Lita, eller nummer åtta, One Rocket Man. Sju, Miss Donna Lita, åtta, One Rocket Man. Hårt i mål!